Hej! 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 Du, den där frisyren gör att du är nästan 2,5 meter lång. Otroligt hög. Men hur mycket många flaskor går åt den där frisyren? Ja du, det är ju allt ifrån hårpuder och hårspray och ja, jag gillar, jag vill inte se ut som alla andra. Jag gillar när man har lite hår som står upp, som tar lite mer plats här. Jag har sjungit med Kikki Danielsson och med Lil Babs, och Lil Babs gick ju bort. Men Kikki sjunger med för en månad sedan i Västerås konserthus. Vad roligt. Och jag tyckte det var lite roligt för att det enda jag berättade för min lärare på skolan var att jag kommer sjunga en Kikki-låt. Nej, det där kommer du aldrig gå vidare med. Tänk vad kul att se Jasmin om jag hade gjort det. Men det viktiga för mig är inte heller att vinna eller gå vidare, utan att ha kul och få göra det här. Ja. Alltså det viktiga, jag blir inte besviken om jag inte går vidare, för jag har så mycket andra sångtävlingar och sånt. Den strategin kan Men det är alltid fungera. Kul det kan, att gå det kan fungera. Ja. Vad heter du? Kevin Elmgren, 16 år. Är du 16 år? Ja, jag är 16. Kikki-låten, vad heter den? Wasn't That Love, den gjorde hon i Nashville med sin tv-show. 1, 2, 3. Wasn't that love last night? Wasn't that something? Wasn't that love? We walked out in the woods, but not too far. We spread a blanket underneath the stars. It must have been the right time and place, 'cause I can see the magic, it's still shining on your face. Wasn't that love last night? Wasn't that up there in the old moonlight? Wasn't that love? Did you hold me tight? Didn't you? Oh, wasn't that love last night? Wasn't that something? Wasn't that love? One night can last forever now and then, and I won't ever be the same again. Take me back there anytime that you want to, if I ever need reminding, I feel in love with you. Wasn't that love last night? Wasn't that up there in the old moonlight? Wasn't that love? Did you hold me tight? Didn't you? Oh, wasn't that love last night? Wasn't that something? Wasn't that love? You're the lady. Jättefin hyllning till din idol, Kevin, verkligen. Ja. Men att du ska gå vidare till slutaudition. Nej. Blir nej. Jag vet en som hade sagt ja. Kikki. Ja, det hade hon. Det hade hon garanterat. Ja, hon har blivit bra. Du borde åka ut med henne på turné, tycker jag, så kan du köra duetter ihop. Tack för att du kom. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Hej.